every Samaritan. Protect my energy from your bad aura. Now my past thoughts say I'll be my healer. Everything I desire, I go receive my rhythm. Flow like a river. If you get your what, come on, go and sit down. I go just para. Come on, my. Her er to av mine favorittplanter. To stykker Coleus, eller praktspragle, eller telemarkskjente hvis du vil. Her er min store, flotte China Rose. Som du ser på det bildet som jeg viser her nå ved siden av, så ser du at det er bare en uke siden så var det her en Instagram-hit på, som var wow. Og så plutselig så tenkte jeg, hva har skjedd her? Og da har planta mi selvfølgelig fått trips. Masse små sorte trips, og det har spredt seg videre her. Og nå har den her fått en behandling, men må få en behandling til, for der skaden er gjort. Så vi håper at vi kan redde de, for å ikke trenger å klippe ned den igjen. Her er mine pengeplanter. De har fått en behandling nå. Jeg går fortsatt og plukker på de. Kikker inn i bladene her, og så for eksempel der så måtte jeg liksom bare sånn. Og så er det noen små svarte flekker som bare rører litt på seg. Jeg må sjekke alle blader under sånn her. Er det noe på de? Nå ser det ganske greit ut på denne, men plutselig så finner du en. Min elefantfot her har fått trips den også. Alle mine planter i stuer, det setter seg gjerne ned i her. På den her. Og det som er så dumt med den, den liker liksom ikke få vann oppi mellom her. Men du må jo bare spreie og jobbe med det. Nå fant jeg akkurat på min lille monster her. Den som er så skjønn. Det er en avlegger, en stikling fra en av de monsterene som jeg har et par filmer på. Så nå fant jeg akkurat et par stykker på den her, men jeg fikk mest sannsynligvis plukket det av. Her har vi to planter til. Den her ser du at den her har ikke bra i det hele tatt. Den skikkelig gule og stygge blader, og det er sånn, det er skadet liksom, det er ikke sånn som det pleier å se ut. Og her, her sitter nå under, her små svarte streker som man bare må plukke av. Det eneste jeg gjør her nå med de plantene her, når jeg liksom har behandlet de, så går jeg rundt og så sjekker jeg hvert eneste blad. Hvert eneste blad under sånn her. Og det tar jo selvfølgelig litt tid, men tingen er at denne planten er jeg veldig glad i, så den vil jeg liksom ikke kaste. Så den gjør jeg en god jobb med, så får jeg bare håpe at den klarer seg. Her er en enden som jeg har fått en stikling av en kompis, og den her har jeg plukket. Der er noe. Den har jeg plukket hele dagen på, så den skal jeg ta med meg ut nå. Den skal få en ny behandling, fordi det er ikke noe gøy. Det er ikke noe gøy med trips, altså. Det blir ikke bra. Du ser her. Her holder jeg på. Behandler. Fint å komme hjem etter en lang dag på jobb og bære inn og ut et par hundre planter i butikken, og så finner man ut at plantene har trips. Det gjorde jeg her om dagen, og jeg måtte gjøre det i dag igjen. Det er så vanskelig å vise på kamera hvordan tripsen ser ut, men den tripsen som de her plantene er små, små sorte streker som nesten ikke beveger seg, og så plutselig kikker jeg litt på, så begynner det å krabbe litt. Sånn at nå fant jeg trips på den. Den her er kjempevanskelig å se på, for det er bladene, så må du liksom se opp mot sola, og så må du se de strekene, så må på en måte må du sjanse, på en måte, eller finne det da.
Och häromdagen så, ja du har ju sett bilderna, men häromdagen så var den här kämpefin, eller från en uke sedan, och så plötsligt så blev den lite dålig, och så tänkte du liksom att det kanske var för det att den... Jag fann inte någon svart streck. Men den var död sedan häromdagen när jag behandlade i. Men då plötsligt så begynte den att bli glissen. Och då har jag sett bilderna på hur den såg ut där förra uke, och så plötsligt så begynner bladen att krympa samman, och liksom den ser skicklig dålig ut. Och det är för att då har den fått ett eller annat, och det är inte någon, det är inte en annan grund. Så nu är det bara att behandla. Och här ser du, det här är lite vanskligare än alla de andra, ikke sant? För nu, du må under vart enaste blad och över. Du kan inte bara göra sån här och så färdig. Utan här, du må göra jobben. Här är det under, över, vart enaste blad. Och det som är fint här samtidigt är att du ser ju nå, var det är skit, eller på sig, var det är uttyg. Och sen så är det så att den här plantan kommer jag ta sticklingar av. Så nu är det ganska grejt att checka liksom var ska jag ta sticklingar av. För det, nu kommer jag behandla den, och så kommer jag måtte sätta den här på, ja, behandlingshem. Så att den får sig lite tid att komma och hämta sig. För det, allerede klyper av topparna så att den ska börja liksom träcka lite bak och börja få skudd ned i plantan. Och med att ta skudd sticklingar från den så kommer den vilja trycka ut mer underifrån. Så här nere ser man att det kommer lite nya blad, men det är viktigt nog att den blir frisk och att vi får gjort något mer där. Så här är det bara att spraya vart enaste blad. Och så checka. Och dubbelchecka och trippelchecka. Och det samma gäller, den här är akkurat samma. Det var ju bara in här. Det som är lite göj med de två kollegorna, det är att det är så massa färg i det. Så att jag tycker häromdagen när jag gjorde det där spejet, så blev det ett blått runt där jag stod, för jag stod på hällarna. Det blev ett blått, bara dryppa blått från det. Så det är massa färgstoffer i bladen. Så här är det bara att behandla stilker, blader, jord. Hvis den här får det en gång till nå, för det här andra behandlingen, då knäcker det bara väldigt lätt där. Så det jag gör här, nu fick jag en stickling här, och bara tar jag av allt där, sätter den i en kopp med vann. Så har jag en ny planta om en stund. Det går ganska fort med koleus. Bara en ukes tid cirka, så har den nya rötter, och så kan du planta dem. Men de här två har nog dessvärre sett sina bästa dagar, och det har du sett bilder på, de var skickligt fina och wow. Men det som är gøy då, det är att testa ut här nu om vi faktiskt får bukt med det. Och det, jag syns det är lite gøy då, så får visa det. Samma här, skyll under bladena och över bladena. Akkurat det är China Rosen, och, eller alla kollegor, i hvert fall de jag har. Blir skikkelig slakke etter at du har spilt det med hageslangen sånn, som er noe, den kommer å henge, du ser den begynner å henge med en gang. Det er sikkert fordi at bladene blir tyngre, men også for at den liksom får litt sjokk. Så den henger skikkelig, men når jeg fikk flyttet inn den etterpå, så bare kommer den seg, og så blir den stor og fin og høy igjen. Men dessverre da, veldig glisten fordi at den har hatt uttyg på seg. Så du väljer själv om du ska göra jobben. Jag väljer att göra jobben, och jag väljer att spela in en film så att du lär lite om det och kan välja själv. Men någon planta är det värt det, någon är det inte värt det. Men akkurat de två här är vi så glada i. Och de har liksom hovedplassen i stua, och är liksom, vi trodde och hoppade att de skulle hålla sig fint nu i vintern, men det gjorde det inte. Så då må vi byta och få på något annat in så länge. Men det är visst det, ja, det sa jag det, men visst det nå kommer nog fler tripsben, då byta jorden nå.
Da tar jeg bytte all jorden, skyller røttene, skyller hele planta, og ser om jeg kan redde den med ny jord, for det kanskje er noe utygg oppe i jorden der. Og så vasker jeg godt vindueskarmer, vasker rundt om det er noen møbler eller noe gardiner eller et eller annet. Lykke til med utyggene dine, og jobb hardt og spray masse. Som sagt, hvis du vil ha oppskriften på det her, gi meg melding i kommentarfeltet, så ordner jeg det.